Psykodynamiska perspektivet och Eriksons utveckling. Har du någonsin funderat på varför vi reagerar som vi gör, även när vi själva inte riktigt förstår varför? Varför vissa känslor bara dyker upp? Varför vissa relationer känns trygga och andra svåra? Eller varför vi ibland upprepar samma mönster om och om igen? Det psykodynamiska perspektivet försöker svara på just de frågorna. Det utgår från att människan inte bara styrs av det som syns på ytan, utan av inre processer, tidiga erfarenheter och sådant som vi inte alltid är medvetna om. Det handlar alltså inte bara om vad vi gör, utan om varför vi gör det. Och för att förstå det börjar vi med en av de mest inflytelserika tänkarna inom psykologin, Sigmund Freud. Freud menade att en stor del av vårt psyke är omedvetet. Det vill säga, det finns tankar, känslor och drifter inom oss som vi inte har direkt tillgång till, men som ändå påverkar oss. För att förklara detta använde han en modell som ofta illustreras som ett isberg. Toppen av isberget, det som sticker upp över vattenytan, är det medvetna, det vi tänker på just nu. Strax under ytan finns det förmedvetna, sådant vi kan plocka fram om vi vill, som minnen eller fakta. Men den största delen, det som ligger under ytan, är det omedvetna. Och det är här Freud menade att våra djupaste konflikter finns. Han utvecklade också en annan modell, den strukturella modellen, där psyket delas in i 3 delar. Detet som står för våra drifter, våra impulser, vår lust. Jaget som försöker balansera mellan våra behov och verkligheten. Och överjaget som representerar moral, normer och vårt samvete. Tänk dig att dessa 3 hela tiden samspelar. Ibland i harmoni, men ofta i konflikt. Och det är just dessa konflikter som kan skapa ångest, osäkerhet eller svårigheter i livet. Senare utvecklades Freuds idéer vidare och en viktig riktning blev objektrelationsteorin. Här flyttas fokus från drifter till relationer. Man menar att det som formar oss mest är våra tidiga relationer. Inte bara vad som faktiskt händer, utan hur vi upplever det. Vi skapar inre bilder eller representationer av andra människor. Och dessa följer med oss genom livet. Till exempel hur vi upplever närhet, trygghet eller avstånd. Melanie Klein betonade hur tidiga erfarenheter kan påverka hur vi ser på andra. Donald Winnicott introducerade begreppet good enough mother, vilket handlar om att barnet inte behöver perfekta föräldrar utan tillräckligt bra omsorg. En omsorg som ger trygghet, men också utrymme att utvecklas. Här blir det tydligt att det inte är perfektion som formar oss, utan relation. Detta leder oss vidare till anknytningsteorin, som utvecklades av John Bowlby och Mary Ainsworth. Här ser man anknytning som ett biologiskt system. Barnet söker närhet för att överleva, men också för att känna trygghet. 2 centrala begrepp här är trygg bas och säker hamn. Trygg bas innebär att barnet vågar utforska världen för att det vet att någon finns där. Säker hamn innebär att barnet kan återvända när det blir rädd, ledsen eller osäker. Utifrån detta utvecklas olika anknytningsmönster. Trygg anknytning, där barnet känner tillit. Otrygg undvikande, där barnet lär sig att inte visa behov. Otrygg ambivalent, där barnet blir osäkert och klängigt. Och desorganiserad anknytning, där relationen präglas av förvirring och rädsla. Dessa mönster påverkar inte bara barndomen, utan även hur vi fungerar i relationer senare i livet. Hur vi hanterar närhet, konflikt och tillit. Ett annat viktigt begrepp inom det psykodynamiska perspektivet är mentalisering. Mentalisering handlar om att förstå sig själv och andra utifrån inre tillstånd. Alltså att kunna tänka, vad känner jag just nu? Vad tänker den andra personen? Varför reagerar vi som vi gör? Det är det som ibland kallas mind in mind, att ha ett sinne för sinnet. När mentalisering fungerar väl kan vi navigera relationer bättre. När den brister kan missförstånd, konflikter och starka känslor ta över. Det psykodynamiska perspektivet ger oss alltså en djup förståelse av människan. Inte bara som ett beteende, utan som en inre värld. Men det stannar inte där, för utveckling sker över tid. Och det är här Erik Erikson kommer in.
Erikson byggde vidare på psykodynamisk teori, men tog ett bredare perspektiv. Han menade att människan utvecklas genom hela livet, inte bara i barndomen, och att varje livsfas innebär en psykosocial kris. En kris i detta sammanhang betyder inte något negativt, utan en utmaning, något som måste hanteras. Och hur vi hanterar dessa utmaningar påverkar vår fortsatta utveckling. Den första fasen är spädbarnsåldern. Här handlar det om tillit kontra misstro. Om barnet får trygg omsorg utvecklas tillit. Om inte kan misstro uppstå. Den andra fasen, småbarnsåldern, handlar om autonomi kontra skam och tvivel. Barnet börjar utforska, vill göra saker själv. Om det uppmuntras utvecklas självständighet. Om det begränsas eller kritiseras kan skam och osäkerhet uppstå. Den tredje fasen, förskoleåldern, handlar om initiativ kontra skuld. Barnet tar egna initiativ, leker, fantiserar, men om detta stoppas kan barnet känna skuld. Den fjärde fasen, skolåldern, handlar om flit kontra mindervärde. Här jämför barnet sig med andra, utvecklar färdigheter. Lyckas barnet, utvecklas kompetens. Misslyckas det kan känslan av att inte räcka till växa. Den femte fasen, tonåren, är kanske den mest centrala. Identitet kontra rollförvirring. Här ställer man frågan, vem är jag? Lyckas man forma en stabil identitet får man en känsla av sammanhang, annars kan osäkerhet uppstå. Den sjätte fasen, ung vuxen, handlar om intimitet kontra isolering. Att kunna skapa nära relationer utan att förlora sig själv. Den sjunde fasen, vuxenlivet, handlar om generativitet kontra stagnation. Att bidra, skapa, ge vidare eller fastna. Den sista fasen, ålderdomen, handlar om integritet kontra förtvivlan. Att kunna se tillbaka på sitt liv och känna mening eller ångra det som varit. Eriksons teori visar oss att utveckling är en livslång process och att vi ständigt formas i relation till andra. Och här knyts allt ihop. Det psykodynamiska perspektivet och Eriksons utvecklingsteori visar tillsammans att människan är både formad av sitt förflutna och aktiv i sin egen utveckling. Vi bär med oss erfarenheter, relationer och inre mönster. Men vi fortsätter också att utvecklas hela livet. Och det kanske viktigaste att ta med sig är att ingen del ensam förklarar allt, utan att det är samspelet mellan det inre, relationer och utveckling över tid som hjälper oss att förstå människan på djupet.